Kid. Byta över. Ja, jag tyckte jag såg den här på ESP. I'm so shit, you can suck my nuts! De är ju tre pers. Alla är död. Alla är död. Jag skulle säga att jag såg han. Springer precis om fem. Ot, där han inte. Ja, det är den, men OTS, kan någon hjälpa? Sluta spela på grund av det här. Det är XY. Det är en. Det kommer gå mycket bättre sen när det har ändrats. I will survive. I can't. Ow! Ah, that's in close. Catch my saw. How about that? Du vet, Malle, det där lilla huset. Malle, du vet med fönster. At least you're a good sniper, man. Just kidding. You're like shit, man. Come on, I'll fucking feast you, motherfucker. Yeah, aimer, man. You're so good aimer. Man. Ja, det är han. Snubben i mitt hus. Kan ni hjälpa? Han är framme.